Då ska vi hitta den största och minsta kvoten. Och då skriver vi största kvoten. och Den största kvoten det får jag om jag tar ett så stort positivt tal som möjligt och delar med det minsta positiva talet som möjligt. Alltså det minsta positiva talet som möjligt. Så 0,5 genom 0,2. Och att dividera med 0,2 är detsamma som att multiplicera med 5. Så jag får 0,5 gånger 5 här. Som är detsamma som 2,5. Alternativet är att ta det största negativa talet som möjligt, alltså 0,6. Delat med det, alltså min, det minsta negativa talet som möjligt, alltså minus 0,1. Minus minus blir plus, så det här är samma sak som att säga 0,6 genom 0,1. Samma sak som att multiplicera med 10. Så det här är lika med 6. Så största kvoten är 6. Så Då tar vi minsta kvoten. Och då tittar vi på att vi har ett positivt tal och delar med det minsta negativa talet. Så 0,5. Genom 0,1 Det här är det samma sak som att multiplicera 0,5 med 10. Så jag har minus 0,5 gånger 10. Att det blir minus har att göra med att jag har ett positivt tal delat med ett negativt tal. Och då har vi följande. Vi har minus 0,5 gånger 10 som är lika med minus 5. Och så sen så gör vi samma sak men tvärtom. Då tar vi här minus 0,6 Och delar med 0,2 Och då blir det minus 0,6 negativt delat med positivt. Det blir en negativ kvot här. Och att dela med 0,2 är samma sak som att multiplicera med 5. Så det här blir minus 3. Sådär så det här är ju då ett mindre tal, Minus 5 är ett mindre tal än minus 3. Så därför så den minsta kvoten är alltså minus 5.